Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle spela Helixium. Så låt oss sätta igång. Så jag tänkte så här. Som jag sagt, så kommer vi inte bara spela Roblox på YouTube-kanalen såklart. Det är därför vi inte spelar Roblox i den här videon. Vi spelar ju olika spel. Det är det som är meningen här. Så vi ska inte bara spela Roblox. Självklart inte. Oj. Hoppa över. Bara så ni vet. Det som är ni prenumerera. Lika. Jag menar, så länge ni, det som är prenumeranter, likar och ringklockor, det som är videos, såklart. Så det som är ni gör det, det som är videos kommer jag göra. För då vet jag att ni gillar det jag gör. Så gör det om ni gillar det jag gör. Då vet jag. Ja, men sen får vi hoppas. Ja, jag får hoppas att ni gillar videorna jag gör. Sen får jag också ursäkta för den här reklamen, men ja. Nej. Ja, men målet för dagens video är att vi ska komma till 9. Så ni vet. Så ni behöver inte vara oroliga att jag avslutar den här videon innan jag är uppe på 9. Självklart inte. Ski. Det kommer bli en lång resa till 9. Det kommer inte bli så himla långt. Det räcker bara nu. Yay! Det var videomålet. Ursäkta, men det var bara lite sånt. Nu brukar sparka ut mig från det här. Om ni ursäktar. Hoppas vi kommer upp till 10 i dagens video. Det kommer vi göra. Det lovar jag er. För den här banan är skitenkel. Så. Nej, jag dog. Så jag ger inte upp förrän vi är klara där. Vad händer nu?
så. Som ni ser, den är lite röd och så rör sig där. När det är fullt och avslutas denna reklam och vi kan fortsätta. Ja. Nu sparkar det ut som en... Får säga en sak. Det var tyvärr allt för dagens video. Hoppas ni har det bra, så ses vi nästa. Nej, jag bara skojar. Såklart in till vi ska avsluta videon. Utan. Det fortsätter. Så ni vet. Yep. Så. Där är väldigt svårt. Så ni laddar upp Helix Jum. Om ni undrar vad det heter så stavas det H-E-L-I-X. H-L, eller det, jag menar H-E-L-I-X J-U-M-P. Om ni undrar. Oj. Nej. Det kanske blir så att jag avslutar videon innan jag klarar det. Vi gör det ett försök till. Oj. Vi gör det ett försök till och sen avslutar vi videon. Den blir också. Det är om ni vill ha något uppdrag. Jag ska få ett uppdrag av mig. Lajka den här videon. Prenumerera. Lajka den här videon. Prenumerera. Ring klockan. Så blir ni först i världen med att se mina nya videos. Ta hand om er och hej då!